LARPFund fungerar så att vi får in donationer från live som har gått med plus. Och vill ha något bra sätt att göra av med alla sina fantastiska pengar. Och från månadsgivare som ger en liten, liten slant varje månad till oss. Och sen så får vi in ansökningar här från er, live-arrangörer. Och ger er pengar till att skapa några billigare biljetter så att alla kan åka på era live. Om du också vill bli månadsgivare så går det bra att anmäla sig i receptionen. Om du känner att du verkligen är en del av scenen och vill stödja dem som kanske inte har lika bra ställt eller som kanske är lite yngre. Om du som arrangör vill ha subventionerade biljetter så går du bara in på vår hemsida larpfund.org och fyller i vårt anmälningsformulär. Så får du precis allt du behöver veta. Just nu subventionerar vi ungefär ett live i månaden, kan man säga. Och det sitter folk här i publiken som har både gett pengar till LARPFund och som har fått biljetter från LARPFund. Och jag skulle vilja att vi ger alla de fantastiska människorna en applåd.